There we go. You're free now, buddy. Classic fucking Hafgufa. I'm glad we did this. As am I. 1500 expa. Jesus. Yes, as am I. Jag är också glad att vi gjorde det här. Du tror ju att jag gjorde det här för att spendera tid med dig. Nope. 1500 expa, baby.